Morsning, korsning på er allihopa. Kalla vi er här igen med Minecraft efter ett uppehåll här inne. Jag har varit på Smögen. Idag så har jag börjat bygga på en liten sjö här uppe på berget. Jag tänkte jag skulle göra en flod nerför berget som går hela vägen ner hit. Och så där borta, där ni ser där nere. Lite otydligt på grund av de dumma molnen som är i vägen. Där hela vägen här ska den gå, tänkte jag. Så vi får se ifall jag lyckats göra lätt. Annars får vi väl ändra om. Kom igen vattnet, forsa, forsa. Hittills ser det ju rätt ut. Bra, duktigt vatten, duktigt vatten. Fortsätt så, fortsätt så. Bra, nu ska ner här. Vi får lägga en liten vattenslurp här kanske. Eller inte, där kanske vi får lägga den. Och det går, ser ju bra ut hittills där. Gud. Varför blev det så där konstigt? Bara en liten flod mojs här. Det är nog mitt eget fel som jag gjorde så här. Precis. Jag måste hämta en hink av vatten. Små lätta mål. Hurg. Ja, hur har ni haft i helgen? Jag har haft det bra. Jag har grisar som står i vattnet. Jag håller på mitt stöd jag håller på med nu. Alltså jag, när man spelar multiplayer kan man inte lägga ut vatten sånt där. Så jag håller på att göra de här projekten med vatten som jag tänkt göra men som inte har blivit av för att det inte funkar med vattnet i multiplayer. Så passar jag på med de som andra inte var här. Så där, bra vatten, forsa, forsa, forsa. Och där får vi ha vattenslurp, där får vi ha vattenslurp. Så där, nu blir det som jag hade tänkt. Nu måste vi bara göra så att vattnet här åker ditåt. Ordentligt. Vi vill gärna att vattnet skulle hamna där också, men det kan nog inte ordna på det sättet som man vill. Vi får göra så här så det ser lite naturligare ut då. Jaha, det är det alltså. Vi gör så då. Så, det är ju bättre. Så där, nu ska vi fylla på med vatten här. Och då får vi hämta vattnet härifrån då. Jag vet, jag har berättat hur man gör de här oändliga vattenkällorna, jag tror det. Men för säkerhets skull så visar jag det en gång till då. Fyra rutor, fyra gånger eller två gånger två rutor. Vatten i varje hörn, eller ett i två motsatta hörn. Så har ni väldigt med vatten. Så där. Ni behöver inte gå och ställa på andra sidan och lägga ner. Ni kan bara lägga ner det som det var där. Men nu tror jag borde vi ha en oändlig vattenkälla här också. Perfekt. Vi bara lägga ut vattnet här. Så där, nu börjar vattnet sprida sig här. Det känns bra. Kom igen vattnet, kom igen. Bort hit ska du. Tyvärr så kan jag inte få det att rinna, men det spelar ingen roll. Eller jag kan få det att rinna, men jag orkar inte hålla på för att det ska luta och grejer här, så att vi får se om jag ändrar på det i framtiden, men just nu så har jag inte lust med det. Jag såg en ko i vattnet. Och så där, nu börjar det likna någonting här. Blubb, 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 blubb. Så där, det bör inte forsa mot vattnet, det ser dumt ut. Lägg en liten vatten. Sådär. Perfekt. Och så ska jag så här, jag tänkt. De här två göra lite djupare mitten i vattnet. Jag tycker det skulle bli lite snyggare om det var så, tänkte jag. Men det är ett lite för djupt där, det var inte meningen. Sådär. Jag satt och läste på Notch blogger och Twitter heter det väl. Och jag såg att det fanns lite. Han håller på att fixa en minecart som i. De kan åka åt höger minecart men inte åt vänster just nu. Så han håller på att fixa det, stod det. Så att vi kanske har det snart. Vi kan bygga mitt minecart-system i multiplayer. Det vore underbart. Det ser jag fram emot. Sådär. Och vattnet flödar ut. Som, precis som jag ville. Ner hit. Umsigt full i bibblan. Perfekt. Då går vi över till andra. Nej, jag ska ta med mig vatten. Glöm inte vattnet. Kör fram hästarna. Så där. Det har hänt lite mer på andra sidan också när ni ska få se. Så ringer min telefon och den telefonförsäljare. Jag känner igen numren nu. Jag är riktigt trött på det. Men jag har sett av ljudet som tur i alla fall. Sen behöver ni inte höra Get your get on your boost med YouTube i alla fall. Eller, det behöver bli en underbar känsla för den låten, men jag förstår inte. Aha, jag svarar inte. You.
pew. Det har hänt lite mer borta på katedralen som ni ser. Ja, just det. Jag började bygga upp min lägenhet också i spelet. Så ni ska väl se hur jag bor. Det är omöjligt att få det exakt eftersom att... Det går inte att göra liksom... Det går inte att få det exakt, men... En generell idé om hur det ser ut hemma hos mig i alla fall får ni. Det är det. Med huset som är där framme. Jag har byggt på den där också. Kan vi se hur det går fram och gräma. Men vi ska gräma med det här också. Ny vår nya medlem på servern igår här. Han började bygga här uppe lite grann. Han ska platta ut här uppe hans idé. Mörkt var det igen. Jag hittade en pumpa första gången. Fast det var en glädje. Så det, hur det ser ut med lägenhet då? Här är in, då det finns, okej, nu ska vi visa. Alla fönster. Jag har inga fönster i min lägenhet åt de här hållen alls. Ingenting här, ingenting här. Jag enda har fönster här. Stora fönster på varje sida. Så att, men det ser dumt ut, det ser fult ut. Så att jag, tog in, jag har ingen trädgård eller någonting heller. Men inomhus är det väl det som är tanken att ska vara. Så jag har en garderob här. Jag försöker ordning. Här har jag badrummet. Det har inte gräs i mitt badrum. Så jag har mitt kök och mitt vardagsrum som är avdelat här med rumsavdelare. Och så har vi mitt sovrum och datorrum här inne. Så har jag en sån här spaljé som står där emellan i mitt rum. Mitt sovrum, eller mitt sovrum och kök. Vad har vi gjort här borta, ska vi se. Jag ser att träden börjar bli grönare, för den här börjar ju en biom byta så här, så att därför marken är grönare. Jag, som ni ser så här kan man lite, jag håller på att göra lagerlokalen här. Så här är vi ska lagra grejer. Jag har inte riktigt bestämt på vad som ska vara vart. Men så har jag gjort liksom. Här nere ska vara dirt och gravel tanken då. I det här lagret. Och sen så har vi tillvåning här nere. Och här kommer det vara någonting också. Sen så kommer väl antagligen göra en tredje källarvåning också tror jag. Vi får se. Ska vi se vad jag tänkt mer göra någonting. Jo, jag tänkte göra en liten fontän här. En liten... Vi ska se hur jag ska göra det. Vi får antagligen ta bort dem här. Bort. Åh, får vill jag. För de släpper ull och det har vi ingenting i multiplayer. Så visst, jag får gå runt och samla ull i singleplayer där till innan. Det är rätt tjatigt. Ull! Så där. Ska vi se över så här. Så här. Ska vi se, tar vi bort den där och den. Och så ska jag göra en liten fyrkant i mitten här tänkte jag. Jag behöver ett snäpp större till och med. För min tanke. Jag har en tanke för en gångs skull. Vilket är fascinerande. Jag ser att ni tänker det också. Eller hör att ni tänker det också. Men... Det var ju oförsamt idag. Sådär. Ska vi se. Sådär. Så. Så bygger vi. Så. Så. Ska se om det blir någonting att ha. Det som jag brände mig något snyggt överhuvudtaget. Jag tänkte. Men vi får väl se. Varför blir det så där ful? Varför sprider inte vattnet ut som jag vill? Åt alla håll. Så jag hämtar en till vattenblupp och lägger där. Tänkte ha en liten... Det blev inte särskilt snyggt det där, va? Nej, jag tror inte det. Om vi gör så här då. Ta bort dig. Och dig och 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 dig. Så. Och så får vägen liksom gå runt här. Oj. Ska vi se hur jag tänker snart. Såklart så ska jag missa hela tiden sätta ut. Om jag sätter vatten här får vägen liksom gå ut. Då får vi liksom en fyrvägskorsning här. Och så har vi vatten här. Och sätter några blommor där eller någonting. Jag ska se här, jag blir lite koncentrerad här. Jag vill inte veta att jag inte säger så mycket just nu. Koncentrationen kräver mig. Och kräver mig gör koncentration. Sådär.
Hur ser det här ut då? Det ser helt förjävligt ut, va? Eftersom att jag måste göra så där också. Och så här. Så, så får vi väl göra så. Här. Och så här. Det är ju enkelt att ta bort den och bli ful. Då får fråga de andra på servern senare vad de tycker. När de kommer hem eller när de börjar spela. Så där. Ja, det är inte helt dumt ändå alltså. Måste jag säga. Faktiskt inte helt förfärligt. Måste jag säga till mig själv att jag har gjort en bra idé. Upp. Ska vi hjälpa lilla näven här som är i källaren. Sin katakomber där ska vi göra en liten överraskning åt honom. Han vet inte om att jag håller på och grejer här. Men det ska han snart få bli varse om. Sådär. Tripp, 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 tripp. Det är inte mycket här inne för övrigt i katedralen. Som ni kommer att se. Japp, han har till och med gjort ett litet kors där borta. Lite grejer. Så har vi nere här. Så har vi katakomberna. Och det är stort, det är stort. Och här hade han tänkt att han skulle lova på, sa han till mig. Och snäll som jag är så tänker jag ju såklart uppfylla hans önskan. Så där sätter vi en. Och så sätter vi en. Jag tror jag hade en lava till, va? Det hade jag. Underbart. Så där. Det är ingen lava plutt i mitten där, men det kan vi ordna i småningom. Eller var någonting så här där han ville ha ett öd. Tyvärr så kan jag väl inte ta lava någonstans ifrån här. Det blir det fult. Ja, jag får när det här lite senare. Det ser ju rätt okej. Det måste ju bara ha en plupp där i mitten. Vi skulle egentligen ha en upphöjning där och sen så haft all lava på där. Vi ser hur det ser ut då. Hoppas att han nöjer sig med det. Typiskt. Det var inte så lyckat. Ja, jag vet spelet att jag tar skala lavan. Så där då. Det där blir nästan bättre. Jag är irriterande. Det där blir nog bra tror jag. För han vill ändra själv om det ska vara så förfärligt viktigt. Kan vi offra saker till Notch där om vi vill. Det där ser rätt. Någonting som, men tack, äntligen så försvinner lavan. Jag tror jag körde på Peaceful där så jag kan inte döda dött. Har vi sett ett stått här uppe på taket förresten? Jag har visat hur det ser ut där uppe. Jag tror inte det. Här har jag börjat bygga den här liten kupol där borta. Så. Här är också lavafönster på sidan. Eller lavakorsen på sidan. Men det börjar så verkligen se lite trevligt ut här nu. Stream förresten nästa gång kan vi ta här nu när vi ändå är i farten. Jag tänkte om jag ska ha det på söndagar kanske. Jag tror det blir enklast för folk att komma och titta då när det är på söndagar. Ni får väl säga vad ni tror du sa i kommentarerna, så syns vi nästa gång. Det var Kalle Bue med Minecraft.